Hej välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom uh, mer än 100 procent. Det finns två situationer som jag har tänkt nu. Eh, ju, en situation är ju när en person jobbade för mycket så har man jobbat mer än 100 procent så kallas vi den övertid. Eh, tre situationer egentligen jag har tänkt nu. Vi börjar med den här. Nick jobbade 60 timmar på en vecka. och Frågan där är hur många procent mer jobbade han? Okej, okay. så vi vet att det är hela, är ju på en vecka är ju 40 timmar bara. Så delen är 60 timmar. Så andelen är ju 60 dividerar med 40 så har vi 1,5 Det betyder jag har jobbat 150% denna vecka och det är mer än 100 och 50% mer än det heltidstjänst som man säger så. En annan situation är till exempel en vara blir dyrare än den som du köpte den. Så till exempel du köpte då 2600 en vara men nu det kostar den 5900 så du undrar kanske hur många procent har den ökat. Så förändringen där så har vi Skillnaden mellan dessa två så 3300 Dividera med det gamla så 2600 så har vi i min miniräknare har jag 1,27 eller den har ökat med 127% En annan situation är till exempel jag gick till restaurang och åt så mycket jag kunde. <laughs> och jag behöver kanske bara 2000 eh, kilokalorier på en dag. Men där så åt jag ja, 3500 kilokalorier. Så min fråga är hur många procent har jag ätit mer än den som jag måste kunna måste vara äta. Så har vi förändringen. är ju Skillnaden mellan dessa är ju Nej 4500 med det jag då. egentligen 4500 Skillnaden är ju 2500 dividera med 2000. Så har jag eh, 1,25 eller 125% Så jag har ätit mer än nödvändigt. Alltså ah, dubbelt som jag brukar äta mer än dubbelt. Så det är inte så bra för hälsan egentligen, inte för heller. Okej, okay. så om du känner dig redo går du till sidan 88 och gör du 2021 till 2027 och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.